Norr om Madrid ligger Segovia. Och Segovia måste man ha besökt åtminstone en gång för att se den fantastiska akvedukten från romersk tid. Den har stått så här i 2000 år. Än mer fantastiskt blir det om man vet att den är alltså ihopsatt utan någon som helst bindemedel. Ingen cement, ingenting. Det är bara stenar staplade på varandra. De står här än idag. En annan sevärdhet här i Segovia, det är dess fästning, Alcázar de Segovia, som har väldigt karaktäristiskt utseende. Och det lär vara så att Walt Disney tog inspiration i just den här fästningen för sitt sagoslott. Följ med sydkusten till Segovia.